Hej och välkommen till Mytfakta, programmet där vi reder ut myterna om Gamla Uppsala. I dagens och i nästkommande program ska vi ta upp det stora 1600-talsverket Atlantica. Skrivet av kanske en av Sveriges största vetenskapsmän. I den så påstår han att Gamla Uppsala faktiskt var huvudstad i det mytomspunna landet Atlantis. I dagens program så ska vi stifta bekantskap med just denna vetenskapsman, Olof Rudbeck den äldre. Häng på! Biskopssonen Olof Rudbeck föddes 1630 i Västerås. Det visste sig rätt tidigt att han hade fallenhet för naturvetenskap och teknik. Och han utnämnde sig faktiskt själv som universalgeni. Något som kan ses kanske lite som kaxigt, men ändå dock lite sant. Han var en duktig arkitekt och ritade själv sin anatomiska teater. Han ritade även ett växthus för tropiska växter i den tidiga botaniska trädgården. Han anlade också grunden till mycket av Linnés verk och var en av de stora som jobbade med infrastrukturprojekt här i staden. Men han kanske ändå är störst inom anatomin, för där fann han lymfsystemet. En av hans kanske mindre kända talanger var han som musiker. Han skrev sin egen musik och det påstås att han hade en väldigt klar och stark röst. På Karl den XI:s kröning så ska han ha överröstat 12 trumpetare och 4 pukslagare. Inom universitetet var Olof Rudbeck en starkt drivande nytänkare. Och det här kom inte att ligga väl hos de mer traditionella kollegorna. En av hans största konkurrenter var teologen Henrik Schultz. Vendettat dem emellan började då båda sökte tjänsten som universitetsbibliotekarie. En tjänst som Schultz fick och använde för att förhindra Rudbeck i hans forskning. Olof kom att hämnas senare då Henrik Schultz skulle installeras som rektor. Istället för den traditionella pompan och ståten som kännetecknar sådana ceremonier så kom det att ligga en sober tystnad. Och detta berodde på att Rudbeck hade gömt alla musikinstrument. Rudbeck tycks ha varit en väldigt färgstark person och det är kanske med den grunden som vi ska se hans Atlantica. Grunden till hans arbete kom från att han skulle rita en karta över Mälarregionen och tyckte sig då se klara samband med de antika ortsnamnen. Och slutsatsen blev kanske lite långsökt, men han kom fram till att Sverige skulle ha varit det försvunna sagolandet Atlantis. Dess huvudstad skulle ligga, jag var annars, i Gamla Uppsala. Hur fick Olof Rudbeck ihop det här? Ja, det kommer vi ta upp i nästa avsnitt utav Mytfakta. Missa inte det. Tack så länge.